Men du, om det är nu så att man är mycket vid datorn, är det inte mer praktiskt om ett USB-minne? Ja, men titta på honom. Han sitter där och är fylld av bara osmakligt överspel och dålig smak. Till och med hans ögonbryn är ju buskis. Alltså, den där ögonbrynen, de är så täta och så snåriga som man har hittat små pandaungar där inne. Ja visst, det är nog helt... Titta på det flinet han har i ansiktet. Han är den enda här inne som kan få myggbett på tandköttet. Han är väl charmig och med trevligt leende, är det inte så? Tänk er en komiker som inte ens kan få Peter Settman att skratta. Va? En komiker som aldrig någonsin har lyckats åstadkomma och lyckas med någonting överhuvudtaget i hela kända universum. Den komikern, Per, är inte du. Nej. Det är den du ser upp till. Är han en datanörd eller varför fokuserar du på honom för? Stryk data. Vad har han gjort egentligen, tror du? Vem? Han med utbildningen? Ja, men, ja, precis. Jag var ett hacker, jag var datanöd, men nu är jag fy frisk. Va? Nu är det fåglar. Ja. Jag spejar, jag noterar, jag informerar, jag onanerar, jag sitter här, jag spejar överallt. Ja. Vi ser fåglar, det andra inte ser skogen för alla trän. Va? Till exempel, man ser en gås. Yes! Man ser en dubbelbeckasin och en enkel mokasin sitta och spotta i löv. Man bara skakar, man är helt till sig. Jag måste smsa, jag måste fotografera, jag måste tjej. Jag måste notera, va. Titta här, där sitter två blåmesar. Måste notera, smsa hela tiden. Hela kontakten andra. Så reser kan man väl kolla, va. Överallt finns fåglar. Varför är fåglar så spännande då? Det är spännande. Man, överallt, de är så nära. Överallt man ser dem. Här, titta här, sitter en buskskvätta. Så, titta här, jag lever som en fågel. Jag äter frön. Jag har byggt ett hus av små pinnar och navelludd. Mjukt och fint. Där lever jag tillsammans med min fru. Hon är också Karin. Hon är också ornitolog. Underbar, pigg liten tjej. En riktig rapphana. Hon har sett allting. En Stefanis papparyllis. Hör ni? Vad är det för någonting? Typiskt papparyllis. Hon sjunger otroligt vackert alltså. Hon sitter någonstans i taket och hör ni? Snälla. Vi går tillbaka till den här artificiella människan då som satt på en maskin på sitt finger. När tror du att vi... Robot, när tror du att vi blir helt artificiella? Eller åtminstone... Jag vet inte. Vad är det som har hänt? Jag vet inte vad som har hänt. Nej. Jag vet inte vad som har hänt. För det här är så roligt. Vad är det som är så roligt? Ja, men alltså, jag tror inte att det ska vara jobbigt, visst, men att det ska vara så här roligt. Nej. Ja, det är bara tack vare Annika som hon har kämpat. Ja. Åh, vi har hållit på. Vi har tränat. Vi har hållit på hela tiden. Vi har kört på. Jag har gått ner i vikt. Jättemycket. Titta här. Jättelång. Det är så roligt. Fantastiskt. Ja, det är helt fantastiskt. Jag måste slänga mig så där roligt så man säger att jag slår mig. Släng. Hoppa, rasketaske, ingen sura mina. Hoppa, rock and roll, så ja. 1, 2, 3, 4. God morgon, Tony Irving. Jag tycker ni gjorde det här jättebra, man. Anders, jag tycker det var lite långsamt. Det ska vara rickety pickety rooney. Hoppa, rock and roll, hoppa ut den här säng. Du snackar som en hippopotamus. Karin, dina patterna hänger det här jättekonstigt. Annars det var helt okej. Okej, då kör vi. Rasketaske, höger benet, så vilken rumpa. Vi måste värda, det här luktar bytligt. Jag är jätteledsen. Men Anders, jag tycker det såg jättebra. Den kanske inte är så stor, men den har sin charm. Den hänger. Anders, raska tasken på. Så, ingen sur i mina. Sätt dig ner. Nu är det frukost och kalle för alla i den här familjen. 1, 2, 3, på rock and roll. Och tugga den här långsamt. 1, 2, 3, cha-cha-cha. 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 Okej, då kör vi. Höger, vänster, höger. Vänster, höger, vänster. Höger, vänster, höger. Höger, vänster, höger. Hoppa, hoppa, så utsut. Anders, vad ska du ta vägen med de här byxorna? Jobba. Aldrig i helvete. Tony Irving fixar det här. Komsi. Så här kan du inte se ut för fan. Du måste göra om alltihop.
Hoppa, hoppa, söt, söt. Anders med lite bigger above, inte glömma lilla matelådan. Och sträck på rock and rig och väcka på rumpan, jag vet du har det i dig. Så, och häls alla polerna. Vad man håller på, alltså. Det är sant. Men jag inte kan förstå varför du måste göra allting så långsamt. Mormor, jag är så trött på att du aldrig lägger manken på. Du måste röra runt på häfterlederna, annars blir det ingen passadoble. Så, du måste prestera mycket bättre. En tak, tre, fyr. En tak, tre, fyr. En tak, tre, fyr. Säg du rumpen in ett tak. Tre, fyr, en tak. Välkommen tillbaka till hela den här familjen. Jag tycker ni gjorde den här jobben jättebra. Men var är mormor? Mormor. Hennes hjärta fick rickety-tickety boom, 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 så hon hälsade till alla från den respirator. Kom, booster här, så går vi på promenad. Det är typiskt allt man gör själv. Hela tiden. Kondition. Jag såg på en gång att du också var gay. Men du kan inte leva i en lögn. Säg till dig själv, jag är en gammal labrador som är lite fjollig. Men jag är helt okej. Okay. Inte deppa nu. Vi går hem och går ut ur den här garderoben. Okej, okay, kom. Okej, okay, höger, höger, vänster, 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 vänster. Jag tror att det är höger här. Nej, det är höger, vänster. Vänster, höger, vänster, vänster. Stanna den här bisen för att jag kan förklara. Men nu börjar jag bli nervös. Det är mycket att bli nervös. Det tillhör att vara nervös. Tennis, du har ingen chans om du inte är nervös. Bara vicka på rumpen och ta det som det kommer. Herregud, nu kommer klockan bakom till. Sen sköter de små juruslina barnen och letar länge, länge med Alfons fina binderbygge. Men snälla då, lille vän, du är bara ett barn. Du blir säkert jättebra i den här framtiden. Men jag inte förstår vem är den här Alfons. Här finns ingen frickade phone, doing the down and a runny balloon and doing in the clown. Förstår du vad jag säger? Nej. Okej, okay, du får 3 poäng. Släcka lampen, sträck på ryggen, somna hela natten. Okej, okay, Anders, du tog av brallen och talade på frallen. Sen du pumpade rumpen på stumpen. Men, det här var inte 6. Det var inte ens 5. Och vad är det för 69? Som är som 88, brunt men iskallt. Nej men Robert, det där var inte trovärdigt. De ska vara mer rak i ryggen, mer rörelse från höften. Lite röst och fröst, väldigt snabbt fram och tillbaka. Det där var bara en 3. Bara en 3 ska ha en 5. Nej, du var bara värdig. Jag ska ha bara en 5. Nej, en 3. Okej, en 7. Nej, aldrig en 7. Inte ens en 6. Du ska få en 3 av mig. En 8, du får en puss. En 8 puss i pannan. Nej, inte ens för en puss. Det är bara en 3. En 6. En 6. Jag missar 6. Nej, bara 3. Men jag röstade först. Jag hade höfterledning. Jag var rak i ryggen. Jag gjorde allting rätt. Minst en 7. En 7. Snälla Tony, missa en 7. Nej, bara en 3. Ah, så är det, shit. Det räcker. Jag får en 3, jag har hållit på hela dagen med den här familj. De är helt hopplösa, 4 stycken huvudet på sig. Jag fraktar dem fram och tillbaka, vi har övningar hela dagen. Och det gör inte som jag säger. Jag bryr mig inte om det, du fortfarande bara får en 3. Du bryr inte om någonting. Ingenting, du ser mig inte, hör mig inte, jag finns ingenting för dig. Det är sant. Jaha. Nu står vi här för en staty som heter 3 smeder. 3 nakna män med fågelskit på ryggen. Står och smider en jättedildo med sina styva hammarskaft. Krävs inte någon vidare stor fantasi för att begripa om man ska trycka upp den där någonstans, va? Ja, det är helt otroligt. Det är så typiskt finns. Det är vidrigt. Jag har förstått att den här statyn symboliserar arbete och samarbete. Ja, om man med samarbete menar renrakade metallarbetare som står och smider på en stafettpinne som kan leka bajspolka in i linneförrådet. Alltså, det här är ett typexempel på det heterofientliga Finland. Va? Och mitt i stan här, dessutom. Framför det varuhuset som heter Stockman, naturligtvis. Stock och man och 3 nakna män. Alltså, jag bara gillar vad jag tänker på. Jag måste kräkas. Fy fan. Och folk kommer omkring här. Helt ovanade om allting, va? Titta, så det ser ut här. Filma stjärten här. Jag bräsar upp sig med benen, va? De står och bräsar och småler och hammar och slår på den där pinnen. Va? Den är heta pinnen, het pinnen. Glödande het pinnen är det. Helt nakna, renrakade huvuden, småleende med saliv i mungipan. Fy fan, det är så vidigt. Det är helt otroligt. Ja? Folk kör som svin förbi här, för de inte ser skiten. Gasen i botten bara. Folk springer förbi med blundar och håller för ögonen. Och mitt i stan, mitt i hela centrum, mitt i Helsingfors centrum. Va? Och vem i helvete kom på namnet Stockman på ett varuhus? Va? Ett varuhus bara för män då, naturligtvis. Som ska köpa knästrumpor och annan skit där inne. Va? Suspensoarer i latex och bollar i munnen och små stickade luver med hängande små, sådär, och köpa russin och grejer, va? Och teer kan man ha, de kan dricka te hela tiden. Kamomillte och annan skit, laxerande sådana jävla dynga. Okej, Björn, Romeo står ner för balkongen. Ja. Nej, balkongen är bakom dig, det är den du har där. Okej. Okay. Och så inte manus i handen kan du ha. Nej. Nej. Sen, du är lite julbent, så du kan bara sträcka på det lite grann. Mm. Just det, ta dig peruken, den är inget bra. Ja. Det är inget bra med den. Men den är, fast det är mitt riktiga hår.
Vad säger du? Okej. Säg älskade, så är jag döpt på nytt. Sen är jag aldrig mera Romeo. Men vem är du som kommer där och snubblar över mina ord? Vad är det nu? Nej, jag väntar på henne. Nej, just det. Ja, men vi får se. Hon har sagt din replik och då svarar ju du. Eller? Ja. Ja, just det. Ni har inte träffats. Förlåt, det är Björn som vi ska prova för. Hej, Hjärt. Björn. Ja. Så att Gertie gör Julia här. Och då får gå fram och ta igen liksom. Yes. Nej, dofta på handen. Ja. Kyss den lite igen.